Hej och välkommen till Pallas kök. Idag ska jag göra pudding. När jag var i Portugal så köpte jag olika sådana där former. Och jag har alltid varit, inte rädd, men jag har inte vågat att göra pudding. Fast jag är uppväxt med. Mamma gjorde titt som tätt och alla moster och så. Så nu när jag var i Portugal så berättade jag för min moster. Alltså jag vill göra, men jag vågar inte. Så sa hon, du ska få en recept av mig. Du kan inte misslyckas, den är superenkel. Och sagt och gjort. Jag har fått ett recept och jag har gjort det en gång. Det andra gången. Så jag tänker ska filma så ni har möjlighet också att göra det. Om ni inte på din form så kan ni använda en rund form. Jag kommer att koka min i min trikokare. För den kommer att ta bara 15 minuter. Men det går i vattenbad i ugnen. Så ger man en form där och så täcker man med folien på. Och 180 grader i en och en halv timme. Så med trikokare går snabbare. Jag tar en deciliter socker för den ska karamellisera. Och så ska jag snurra runt min form. Och det tar ett tag. Och varm blir det också. Ja, men vi börjar med det. Till smeten behöver jag 6 ägg. Och den jag gör idag. Sen ska den kallna i formen. Sen ska jag plocka ut och ställa i kylen. Och så äter vi imorgon. Så man gör väldigt tidigt på morgon. Man vill äta kväll eller kväll innan. 3. Fyra. 5. 6. Så. Och så en burk kondenserad mjölk. Och det är jättebra för man behöver inte fler redskap. Man får använda burken. Hela recept så är det klar. Det blir inte mycket disk heller. Så. En burk om ni ser en mjölk. Och i samma burk som jag har haft kondensat ska jag ha en och en halv burk mjölk. Så. Och så nu tar jag citronskal av en citron som jag har sköljt nu. Det är gott med, men om man inte citron så kan man ha apelsin. Om man inte har apelsin så behöver man inte ha någonting. Den är god som den är. Eller kan man ha lite vaniljextrakt om man vill. Det bara hitta på. Hitta på, det gillar vi. Så. Min första hade jag också citronzest. Och den gav en fantastisk smak. Så där. Då var det klart. Då är det bara vispa alltihop. Och så lägger jag i formen när den är klar. Jag tar 2 grytlappar. Och finns det folk som lägger vatten i socker. Men jag gör som min mamma gjorde. Min mamma hade bara socker. Så jag ska vara en duktig kicka och göra likadant som min mor. I min tryckkokare så kom jag och lägga i kallvatten och typ 2 fingrar så ska min form där och koka pudding sen. Nu har jag försökt att gå så långt men den tar med och lägger på i mitten här.
Det slipper ni att göra om ni har bara en vanlig rund form. Så drar man upp med silikbåt. Så. Så försök att täcka så mycket som möjligt. Så var snabb och försiktig också, för det blir så himla varm att snurra runt med formen. För den stelnar så snabbt. Jag brukar göra så och så snurra runt. Nu är den klar. Det är inte så enkelt att stoppa formen där. Jag tar en pincett och så lägger där. Så nu tar jag min body och fyller på i formen. Man hör socker. Så. På med locket. Så. Man vill inte att vatten ska komma in i formen. Och så stänger igen. Och sätter klockan på 15 minuter. 15 minuter har gått. Men jag kan inte öppna än. För det är fortfarande ganska mycket dryck. Vill jag öppna nu så jag bara ställer under kall vatten. Så chille så kan jag ta den där pipet, eller vad ska man säga. Så är det okej, okay, den exploderar inte. Men jag har ingen bråttom, så den får stå där och tryck för att komma ut först. Tryck och gått ur, så nu kan jag öppna min panna utan att vara rädd att jag får den i panna. Så, spännande nu. Och se om vatten var för mycket eller var lagom. Det vill man inte att den ska komma in. Ta min tång och lyfta på locket. Så ja. Perfekt. Inga vatten in. Den ser bra ut. Nu har min pudding blev kall. Så nu ska jag vända mot, till en djup fat. Och ställ kylskåp tills det är dags att äta efterrätt. Och så ser det ut när den är klar. Formen blir lite karamell. Så bara ställ vatten och ge på platta så den låser sig lätt. Så det bara, jag fattar inte att jag har varit så orolig att göra den där. Superenkel, jättegott. Testa ni.